Okej, jag har just lärt mig nya sätt att använda ChatGPT. Det var ju jätteroligt. Man kan typ sitta och programmera den här lite grann. Vi ska få se en grej jag har skrivit här. Nu ska vi se hur den funkar också. Jag skriver först någon form av instruktioner till den. Som säger att jag har ett matteproblem så jag skulle vilja ha förslag på hur det varieras. Antingen för att bli enklare eller svårare för bara att bli annorlunda kanske. Skapa en lista med 10 olika förslag. Efter listan så ska du fråga vilken ändring vill du genomföra? När jag valt ett alternativ så ska den genomföra ändringen, uppdatera matteproblemet och sen köra instruktionerna igen. Alltså det här. Men inte skriva ut det. Bekräfta att förstått genom att skriva punkt, punkt, punkt. Plupp. Och sen punkt, punkt, punkt. Den har förstått. Påstår den i alla fall. Då skriver jag så här. Matteproblem lika med Nisse klipper en gräsmatta på 6 timmar. Olle klipper samma gräsmatta på 2 timmar. Hur lång tid tar det för dem att klippa gräsmattan tillsammans? Frågetecken. Och sen så säger jag genomför instruktioner. Ska du få se. Då tar den här matteproblemet och sen så ger den mig förslag på ändringar. Mängden gräs som ska klippas, det är kanske inte så genomtänkt. En tredje person som klipper gräsmatta, det kan vara någonting. Det andra från att klippa gräsmatta till att röja bort snö. Till att mala en vägg. Det måste vara måla en vägg det här. Från tidsprängda beräknar kostnad för arbetet. Jo. Lägg till en begränsning. Okej, vi börjar med att lägga till en tredje person som klipper gräsmattan. Ska vi se nu hur det här funkar. Det här är fortfarande experimenterande för mig. Jag trycker på 2. Då säger den, ändringen genomförd, tjoho. Matteproblemet blir så här nu, Nisse. Den håller på 2 timmar. Lena, 4 timmar. Hur långt tror jag att klippa gräsmattan tillsammans? Genomför instruktioner igen. Gör det då. Genomför instruktioner. Ska han ge mig förslag på ändringar här igen? Ska vi se. Jag hade kunnat bara skriva någon av de punkterna som är uppe också. Men. Ska testa vad som händer om vi röjer bort snö kanske. Testa byta till röja snö. Och sen så ska vi se vad som händer om jag ber den här ta jobba på. Beräkna kostnad för arbete istället. Den här förstår nog inte alls vad det här handlar om, men det spelar en mindre roll. Vi ska få se en annan video strax tänkte jag. Ett annat exempel. Men vi tar det här först för jag kan inte låta bli att testa. Nu röjer vi bort snö. Ändring genomförd. Det här blir jättekonstigt. Röjer bort snö, det ska vara på samma ställe, på garageuppfarten eller vad det nu är för någonting. Och sen så tar vi och lägger till en kostnad eller ändrar kostnad på arbetet. Det här är jättespännande. Och så skriver jag ett genomför instruktioner igen. Ja, det här är kanske inte mest användbara jag har gjort med ChatGPT, men det är jättekul att utforska. Tack för att du var med och lyssnade. Hej!